Petra. Ah. Många svårigheter på en gång förstås. Ja. Balans. Balans. Bra. Jajamän! Ja! Bra, bra! Jodå, så fint! Bra! Nej. Balans. Ah, bra. Kör in. Balans, balans. Balans. Ah, kör in. Duktig du. Balans. Balans. Ah. Balans. Ja, kör in. Balans. Nej, men. Ja. Ja, bra! Duktig du! Men att jag är lite... Balans! Bra! Balans! Ja! Balans, balans! Ja, vad bra! Duktig du! Balans! Yes! Ja då. Det är bra. Balans, balans. Nu var det lite kanten. Balans, balans. Oj, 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 oj. Där studsar han över däremot. Balans. Ah, mycket bra. Balans, balans. Jajamän. Balans. Det är bra. Balans. Ja. Jajamän. Yeah,